vår julbiljett. Det både slott och koja över hela landet. Drar en kolle till Norge. Det fyltas, sjöns och skickas fåniga kort. Åh Jesus, se nu vad du har gjort. Men om du inte borde föda det, vi slutar vara högt till det. Tomtar, lutfisk och fall med glöd. Vid någon vis i graven som akkompanjemang får man överdoser utav Bjelle Klang. Och när de återigen gör där Kalle Ankar fram till mer gråt än skratt. Ja, då vet man att man menar ju att julen där är till för de små. Men jag minns när jag var liten, det var en morgon redan då. Vi stämpade om veckan och vi tog på hela släkten. Min morfar och min fatt och hennes man med andra dräkt. De tvingar en på dans och en massa annat dans. Sen grälar om och vikten av att hålla sams. Jag hade önskat mig Diego kan. Mm-hmm.